Hej igen och välkomna till avsnitt 102. Jag fortsätter kampen här att få veta vad som hände med min pappa. Och jag har fått ett nytt svar från Utrikesdepartementet och Torkel Winblad som är då gruppchef på rättssekretariatet. Hej! Och det här svarade han igår den 6 november. Hej! Om det är lagen 1995:732 om skydd för gravfriden vid vraket efter passagerarfartyget Estonia som du hänvisar till, så är det Justitiedepartementet som har stått för utformningen av lagen. Lagen har dock som sagt fattats av riksdagen efter förslag, proposition, beslutad av regeringen. Vänliga hälsningar, Torkel Winblad. Och då svarar jag så här. Hej igen, och jag svarar också då den 6 november, alltså igår. Hej igen. Ja, precis, det är den hittepålagen jag tänker på. Lag 1995:732 om skydd vid gravfriden vid vraket efter passagerarfartyget Estonia. Den hemmasnickrade varianten av en form av griftefridslag. Visst är det märkligt att gravfriden råder vid vraket och inte i vraket. Vad är det som är begravt vid vraket? Efter den utländska civila passagerarfärjan kan man ju undra. Och varför behöver det frid? Frid från vad? Frid från att människor inte dyker och kollar vad det är som är begravt under de 300 000 ton sten och grus som dumpades vid vraket. Efter den utländska civila passagerarfartyget antagligen. De omkomna har ju fortfarande inte fått frid i och med att de inte har blivit begravda. De döda ligger ju fortfarande kvar omkullkastade i högar ovanpå varandra i denna form av massgrav. Deras gravfrid kommer ju inte förrän de har omhändertagits och blivit begravda så att säga. Är det då Justitiedepartementet som utformat denna påhittade lag? Det här blir ju bara värre och värre. Vad är det för land jag lever i? Det var ju kommunikationsdepartementet och postkassörskan Ines Uusmann som enligt dåvarande statsminister Ingvar Carlsson hade ansvar för denna militära händelse utomlands. När kom Justitiedepartementet in i bilden? Så du menar att det var Justitiedepartementet år 1995 som hittade på lagen och dessutom utformade hela lagen helt själva? Du menar alltså att Utrikesdepartementet, rättssekretariatet, som egentligen har ansvar för utformning av lagförslag, inte alls har ansvar för utformning av lagförslag? Är även detta då bara ett påhitt? Det är alltså egentligen så att vem som helst inom regeringen kan hitta på en helt ny lag och utforma lagen precis som de vill. De behöver alltså inte ens bry sig om någon som helst jurisdiktion. Det är liksom bara att hitta på en lag så måste befolkningen tvingas följa den påhittade lagen oavsett om lagen följer någon form av jurisdiktioner. Wow, vilken grej! Det här kan väl bara hända i Sverige? Eller finns det andra stater i världen som har liknande system? Nordkorea möjligtvis. Där hittar man väl också bara på olika lagar som befolkningen måste följa utan någon som helst jurisdiktion bakom uppbyggandet av lagen. Ja, återigen, herrege, säger jag. Måtte vi vara under belägring. Så här kan ju inte en stat få skötas. Det finns ju ingen som helst ordning, verkar som. Regeringen och riksdagen tycks få hitta på vad de vill. Och det finns alltså ingen som granskar deras påhitt. Värsta lekskolan alltså. Vänligen, Åsa Myrberg. Ja, vad ska man säga? Alltså, vi har då ett utrikesdepartement, ett rättssekretariat som påstår sig vara de som utformar lagarna. Men vill inte regeringen att rättssekretariatet utformar lagarna, då utformar man dem själv. Alltså utan jurisdiktion, utan någonting. Man kan hitta på vad man vill och ingen bryr sig. Alltså vad är det här för land egentligen? Finns det ingen som ansvar för någonting? Och hitta på lagar, alltså att betrakta utländska vrak som gravar. Vad är det för skit? Det går väl inte. Det här är ju helt hjärndött faktiskt. Talmannen har inte fått något mer svar ifrån. Jag återkommer så fort det svaret kommer.
Men jag fick ett annat svar. Och det här fick jag idag, 9:30 i morse, den 7 november 2023. Och det här är från marinstaben. Jag har ju också frågat marinstaben om det, om det svenska militära fartyget. Ni kanske minns det. Det är några dagar sedan. Hej Åsa! Marinstaben vill inleda med att beklaga sorgen gällande förlusten av din far i samband med MS Estonias förlisning. Du har begärt att få ta del av alla handlingar gällande det svenska militära fartyg som berördes av händelsen i Östersjön kvällen natten den 27-28 september 1994 i samband med att den utländska civila passagerarfärjan MS Estonia förliste. Som svar på din begäran så har marinstaben inga allmänna handlingar som avhandlar det du frågar efter. Detta beror på att marinen inte hade några militära fartyg till sjöss vid platsen för MS Estonias förlisning den 27-28 september 1994. Marinstaben hoppas att svaret ändå på något sätt kan ge dig information som stöder dig i ditt arbete att få reda på vad som har hänt. Vänligen, marinstaben. Alltså, jag sitter bara gapskrattar. Det här är ju som ett skämt. Alltså, det är ju så tragiskt själva ursprunget. Alltså, det här handlar om min pappas död. Men som de skriver så blir det ju som en komedi. Detta beror på att marinen inte hade några militära fartyg till sjöss vid platsen för MS Estonias förlisning den 27-28 september 1994. Ord. Vi ska tänka på ord och vad de skriver för ord. Jag svarar då idag 20:20 den 7 november 2023. Hej marinstaben! Och som vanligt får man ju aldrig veta vem man pratar med. Hej marinstaben! Varmt tack för att ni beklagar min förlust av min pappa och att ni är ledsna för att min pappas kvarlevor fortfarande inte har fått bli omhändertagna från massgraven i det utländska vraket och att han därmed inte fått bli begravd. Vi får väl hoppas att Försvarsmakten snarast plockar upp hans kvarlevor och lämnar tillbaka dem till mig så slipper jag ju ha sorgen att pappa aldrig fått begravas. Det hade ju varit det allra lättaste så att säga. Men av för mig någon oförklarlig anledning så får ju inte varken Försvarsmakten eller polisen plocka upp min pappas kvarlevor. För i annat fall hade ju Försvarsmakten eller polisen bara kunnat plocka upp pappa och återlämnat honom till mig. Då hade vi sluppit det här tramset som nu snart har pågått i 3 decennier, det vill säga halva tiden av mitt liv. Jag förstår att Försvarsmakten, marinstaben, inte har några allmänna handlingar gällande denna militära händelse som utspelar sig i Östersjön natten den 27-28 september 1994, vilket innefattade ett svenskt militärt fartyg. Man kan väl anta att Försvarsmakten, marinstaben, enbart har inte allmänna handlingar. Du, vem du nu är, skriver att marinen inte hade några militära fartyg till sjöss vid platsen för den utländska civila passagerarfärjan MS Estonias förlisning. Att marinstaben inte hade några militära fartyg på plats, det förstår jag, för ni fanns väl inte ens år 1994. Men marinen måste väl ha funnits, eller när skapades marinen? Enligt Statens haverikommission, vilka är de som har till uppgift att utreda alla slags militära olyckor och tillbud som sker runt om i världen om olyckan eller tillbudet berör ett svenskt militärt fartyg, så utreder de just denna militära händelse som utspelades på Östersjön natten den 27-28 september 1994. En händelse som ledde till att den utländska civila passagerarfärjan MS Estonia förliste och runt 1000 människor tvingas offra med sina liv. Om inte denna militära händelse hade berört ett svenskt militärt fartyg så hade ju aldrig svenska statens haverikommission utrett denna militära händelse. Du menar alltså att det svenska militära fartyget som berördes av denna militära händelse i Östersjön natten den 27-28 september 1994, vilket ledde till att den utländska civila passagerarfärjan MS Estonia förliste, inte tillhörde den svenska försvarsmakten? Varför utreder då statens haverikommission denna militära händelse som berör ett svenskt militärt fartyg?
Jag förstår att du inte heller vet att det är just Försvarsmakten som är säkerhetsmyndighet och tillsynsmyndighet för Statens haverikommission när det gäller just militära händelser som inträffar utomlands om det berör Försvarsmaktens svenska militära fartyg. Frågan är då, vilken avdelning inom Försvarsmakten bär ansvar för de svenska militära fartygen som berörs av militära händelser utomlands? Det är alltså inte marinen, vilken blåsning, det trodde man ju. Kan det då vara till exempel flygvapnetavdelningen? Eller vad kan det vara för avdelning som ansvarar just för alla svenska militära fartyg som berörs av militära händelser utomlands? Har du lust att höra med flygvapnetsavdelningen eller den avdelning som bär ansvar för svenska militära fartyg som berörs av militära händelser utomlands, om de kan kontakta mig och ge mig ett svar? Jag skickar även en kopia till registrator på Försvarsmakten. Hon trodde precis som jag att svenska militära fartyg låg just under marinens avdelning att ansvara för. Det vore ju schysst om de som arbetar på registratorsavdelningen visste under vilka avdelningar olika militära grejer hör hemma. Det hade ju underlättat både för dem och för oss, den vanliga befolkningen. Vänligen Åsa Myberg. Ja, ni hör, det är som ett skämt. Alltså, alla vet vad vi pratar om och alla låtsas att ingen fattar någonting. Och man bara tjatar om militära händelser och svenska militära fartyg. Ja, det är en parodi. Alltså, det här blir ju en riktig skämthistoria. I det här eländet det här handlar om, alltså jag pratar om min egen pappas död, så sitter jag och gapskrattar när jag läser det jag har fått som svar från Försvarsmakten och det jag själv skickar till Försvarsmakten. Det är ju oerhört beklämmande, men vad ska man göra? Det går ju bara att skratta åt skiten. Det är ett rent jäkla elände allting. Ingen vet vem som är statschef. Ingen vet vad inrikesministern tog vägen. Ingen vet vad Försvarsmakten är. Ingen vet vad marinen är. Ingen vet vad svenska militära fartyg är. Ingen vet någonting om någonting i hela det här landet. Det är ju skrämmande. Och då är det ju bara, antingen får man ju lägga sig ner och bara störtgråta. Eller så får man ju bara skratta åt den här komedin vi lever i. I den här låtsasvärlden, sagolandet Sverige. Vad är det för land? Jag förstår inte det här. Nej, för böven alltså. Jag gräver mig sakta in mot pudens kärna. Eller om man ska säga den militära händelsens kärna. Jag vidarebefordrar brevet jag skickade, eller mejlet jag skickade till Försvarsmakten, Marinstaben. Vidarebefordrar jag då till registrator på Försvarsmakten. Och det visar sig att den avdelningen kallades för dokumenthanteringssektionen. Så det här vidarebefordrar jag idag, den 7 november 2023. Hej, dokumenthanteringssektionen. Jag fick svar från marinstaben marinen nu. Det visade sig att det inte var marinen som hade hand om svenska militära fartyg. Hahaha, vilken blåsning. De lurar både dig och mig. Man tror ju att det är marinen som har hand om svenska militära fartyg, men så var det helt uppenbart inte. Hoppas du kan forska vidare och kan hitta rätt avdelning vad gäller svenska militära fartyg. Jag tror, om jag har tolkat polismyndigheten rätt, att det är just denna militära händelse handlar om en typ av försvarsuppfinning. Så det är kanske därför detta inte lyder under marinen. Har du någon försvarsuppfinningsavdelning du kan lämna över mitt ärende till? Vänligen Åsa Myberg. Jag tänker så här, att om det är då en prototyp på en ubåt A26, alltså en atomubåt, så är det ju fortfarande en försvarsuppfinning. Den kanske ska visas upp och säljas till något annat NATO-land. Och då tänker jag att då kanske det inte är liksom en klar svensk militärt fartyg. Utan det är fortfarande en försvarsuppfinning. Och därför kanske inte den här försvarsuppfinningen då lyder under marinen. För den är ju inte färdig prototypen. Så det är väl inte någon riktigt klar, något riktigt färdigt då svenskt militärt fartyg. Så vi får se om det finns någon försvarsuppfinningsavdelning på svenska Försvarsmakten som kan ge mig svar på mina frågor.
Är det ubåten som är det svenska militära? Är det prototypen av en svensk ubåt som är det svenska militära fartyget? Eller är det den utländska civila passagerarfärjan som är det svenska militära fartyget? Jag kämpar vidare och ser om jag kan få svar från någon människa i det här landet, sagolandet Sverige. Tack för att ni tittar idag. Vi hörs vidare. Hej då!